pappa. Nej, din pappa är inte här. Det här är tecket som talar och tecket måste fortsätta. Du måste upp nu. Sova. Va? Vad är det, din lilla morot? Mayday, mayday! Det är bil som är uppe. Hjälp mig! Akta dig! Bil! Jag kommer över! Vad är det som pågår här? Men vet du vad jag tänkte? Att jag ska fixa en fest! En fest? Nej! Ta-da! Idag är allt slut! Det är slut med att ha tråkigt!